Du ser att Dover Strait där någonstans ligger väl Dover. Där bak någonstans kan det. Och det är underbart väder. Regn och motvind. Jag har gärna med snö i alla fall. Typ 2-3. Så. Vi kommer vara framme på Långsemär typ i lunch om typ 2 timmar. Nu börjar det regna asmycket också. Idag har det hänt massa grejer. Ja, idag har det hänt massa grejer. Först och främst har vi åkt från Boulogne-sur-Mer till Dieppe. Inte så jättelångt från när vi åkte så vart vi anropade på VHF:en av franska kustbevakningen. Och så ställde de lite frågor vad vi skulle. Och sen så var det ingen mer med det, tror vi. Och sen när vi närmade oss Dieppe så anropar de oss igen och då vill de ombord för en rutinkontroll, tror jag de kallar det. Ja. Så då hade vi... Här är typ en 50 meters kustbevakningsbåt, så sjösätter de med lite ribb. 4 man i. Så ville de borda oss i farten. Då körde de upp med ribben mot båten och 3 av de här 4 hoppade ombord då. Och kunde kolla lite, kikade på pass och papper och så grejer. Jag vet inte vad de gick igenom massa utrymmen. Ja. Tittade lite. Bäst mat överallt. Ja. Smutsigt fett. De hittade nog intresse. Kolla igenom soporna ibland också. Och de var här typ, de var på båten i typ en timme kanske. Så det var kvar rätt länge ändå. Men trevliga. Man ska ha en trevlig resa. Sen är det ingen som kör längre. Och autopiloten är igång. Har kört nu. En timme kanske. 2. Funkar superbra. Så ser det väldigt coolt ut också. Turkost vatten, typ. Och jävligt cool himmel bara. Vi håller på att fixa ett knarrande skott här. Vi är fortfarande i Dieppe i Frankrike. Vi har varit här i, vad är det, 4-5 dagar kanske? På grund av att det blåser så jävla mycket. Men vi tror att vi ska kunna åka härifrån i övermorgon. Det är väldigt tidigt på morgonen i Dieppe. Och vi ska precis lämna hamnen. Kanske körde mot rött. Det är för att den här ska också åka nu. Så vi får vänta på att de ska åka ut från hamnen innan vi kan åka ut. Just nu ligger vi här och puttrar bara. Busy morning. Klockan är typ 5:30 kanske? Ja, sånt. Fan, ska de komma ut ur det här hålet? Spännande att se. Vi åkte klockan 5 i morse från Dieppe på väg mot Fécamp. Det är tydligt att vi har varit 7-sovare en vecka här nu, för att det är jävligt jobbigt att gå upp så tidigt. Vad är det här då? Lite. Det kom en liten illamående. Plötsligt. Det är någon som spydde lite från ingenstans här. Är det bra nu då? Känns bättre. Klarat sig. Vår första delen med den, eller var det din första? Första. Men inte någon av oss.
konstig dag att spela första gången på. Ja, jag vet inte varför. Kanske för att man har ätit lite dåligt och så. Nu är vi i Fekam och ska gå en tur och kolla läget. Det är rätt coolt här. Coolt med bergen och målet är att vi ska ta oss upp hit. Står det den här då? Jag tror det, men kolla där ute då. Där kan man ju verkligen stå på kanten. Fy fan, jag blir skakig av så här bara. Ser du ner? Där kommer. Ja. Jag vill skicka ut kameran. Då har vi i alla fall hyrt cyklar. Första ish-vattenfallet kanske? När det var lågvatten. Det är ju rasat jord, det är inte berget ju. Nej. Det är rasat längre uppifrån. Ja. Jävla berg alltså.